Pa-ba-da-ba-ba-da! Hallå? Hör ni mig? Är ni där eller? Tjena på er, Bussborg här. Hörrni, nu är det dags att köra andra linjen. Det var skitroligt vi hade igår. Vi körde linje 5 då. Very nice. Vi kör nu linje 6 idag. Så himla kul. Men innan vi drar igång så måste jag hämta en grej. Alltså, det är ju så här va. Idag är en speciell dag. För idag har vi moderatorer! Woo! Så roligt. För jag upptäckte att i efterhand framförallt, jag hann inte läsa allt i chatten, så såg att det blev lite wild and crazy emellanåt i chatten. Så då kände jag, nej, då behöver vi moderatorer här som kan städa upp lite grann. Så vi har ett helt gäng, vi har 5 stycken härliga människor i chatten, och ser ni om de är blåmarkerade. Och för att fira eran födelsedag, eller så att säga, så ska ni få här en liten trudelutt. Det här blir sjukt mäktigt nu alltså. Nu ska ni höja volymen och skärpa ögonen. Okej, nu kommer det. Alltså, hur coolt var inte det? Alltså, jag spelar inte munspel egentligen, men det gick. Det trodde inte när ni vaknade i morse, va? Att Bussborg skulle spela munspel för er. Okej, nej, men nu har vi viktiga grejer att göra. Nu byter vi stol. Vi ska alltså titta på linje 6 idag. Det här är gamla linje 13 kan man säga. För er som känner till Linköping, ena hälften är från Rescentrum och sen upp till Malmslätt. Det går en lite annan sträcka. Jag ska prata mer om själva linjen sen under körningen här. Och innan vi drar igång vill jag bara säga så här. Om ni tycker om det jag gör, lämna en kommentar, gilla, ge tummen upp, prenumerera på kanalen. Så hjälper ni till att få den här kanalen att växa. Så då kan jag göra fler och roligare grejer. Också jag kommer svara på lite frågor titt som tätt. I chatten. Om ni vill vara säkra på att få er fråga uppläst eller vilket medel som helst, så köper ni en superchat för vilken summa ni vill, så kommer det upp här både på skärmen och så läser jag upp det här, så får ni lite uppmärksamhet. Det är alltid kul. Yesbox, hörni, jag tycker att vi drar igång med en gång, va? Eller vad säger ni? Linje 6, en 11 km lång linje, inte jättelångt. En nyhet är att den kommer gå lite tätare trafik på morgon och eftermiddag. Alltså i rusningstrafiken. Det är väldigt trevligt. Så det uppskattas av många i Malmslätt. Yesbox, hörni. Ja, gött. Hoppas ni har haft en härlig... Vad är det idag? Tisdag. Det har jag haft. Jag såg att vi ska ändra storleken på den lite grann. Så där. Ja då. Så gött. Jajamän. Nej, så att jag har jobbat idag. Andra dagen efter semestern. Det gick faktiskt väldigt bra. Jag är väldigt nöjd med livet som sådant. Ja, nej. Så att... framförallt för att i slutet ni som sett på Instagram såg det att jag stötte på en följare där som hade spanat efter mig på Rescentrum ett tag, och så precis när jag skulle bli avlöst då så hittade han mig. Va, Bussborg? Så himla gött. Vide Starborg, det är det jag, pratar om. Jag kommer ihåg dig mycket väl. Jodå, jag är mensan. Så gött att ni är med. Vi har 75 tittare just nu. Igår var vi uppe i 170 samtidiga. Så himla roligt. Vi får se om vi kan bräcka det idag.
Här kör vi då fram. Det här är en sträcka som de flesta stadsbussarna går. Där de om de går längs den här Sankt Larsgatan som är en av de högst trafikerade gatorna i Linköping kan man säga. Och det som hände sen vid Trädgårdstorget som kommer här framme och stora torget som den här bussen går, det är liksom knutpunkterna i centrum i citykärnan. Och sen därifrån så delar sig linjerna. Så väldigt många passerar här igen. Ja just det, här kommer en liten sån här ruta ja. Det står att den här Storgatan vi svänger upp på höger nu är avstängd under sommaren. Och tillfälliga färgerna fortsätter rakt fram där då. Till Trädgårdstorget och gå upp Drottninggatan. En liten omväg. För att den här gatan som jag kör på nu, den är nu omgjord till en sommargata, som en gågata. Så där är en förbjuden biltrafik. Och så har de ställt ut en massa härliga möbler, vad som står där. Man kan sitta och chilla på liksom, restauranger och fik längs med den här gatan. Har uteserveringar mitt på gatan, gatutrymmet. Väldigt trevligt, de har gjort det ett par år här nu i kommunen och det verkar vara poppis. Jo bra, jajamän. Antrux Sweden, oj vad liten gata med busstrafik på. Jag tror att den ser mindre ut än vad den är. Alltså den kan kännas trång ibland, särskilt om det står lastbilar och grejer. Men den är ändå hyfsat bred. Det enda som är läskigt med Storgatan är att det är ju 30 km i timmen här, men folk cyklar ut och går ut i gatan längs tvärgatorna, alltså höger och vänster. Så man får verkligen passa sig liksom för att inte, ja men så att de inte kör på någon. Det är väl en klok idé. Jodå. Yes box hörni. Så kan det vara. Vad skriver ni i chatten då? Nacho Cockroach Bus PewDiePie. Det är jag det. Nu kör vi. Hälsningar från Borås. Vad kul. Det är min hemstad. Ni som känner mig vet det. Det hade varit kul att köra buss i min egen hemstad någon gång. Det hade varit kul att... Jag snackar lite med ett par busschaufförer som kör där omkring. Det hade varit kul att... och få köra den. Det är faktiskt Nobina som kör stadstrafiken här med, så man kanske kan lösa något. Jonathan Karlsson frågar, vet du varför man valde just BYD som leverantör av elbussar med tanke på hur många märken det finns? Jättebra fråga. Jag tycker det är lite intressant för att jag fattade det som att det var Nobina som valde det liksom. Men det intressanta är att för vi har nu BYD och Scania bussar här i Linköping. Men i Norrköping där Transte fortfarande kör trafiken. De köpte också in Scania och Nobin och BYD. Så jag vet inte om det var något speciellt från Östgötatrafiken att de sa att vi vill ha just de här busstyperna. Jag vet faktiskt inte, det vet jag för lite. Ska vi se, Supergames GH, hej på dig, kul att du är med idag igen. Hur svårt var det att spela in de här filmerna? Alltså inte så svårt, men det tog ju väldigt, väldigt mycket tid va? Det var verkligen verkligen tidsödande. Dels planeringen, liksom såhär, bara provfilma, sätta upp, jag pratade om det här lite igår, tog en vecka. Sen planera, liksom gjorde jag lite kontinuerligt sådär. Det gjorde jag kanske under, vad kan det ha varit? 2 veckor effektiv tid kanske så. Liksom, jag hade väldigt långa checklistor och grejer, ganska avancerade dokument. För att veta vilka linjer jag skulle köra när och så vidare. Jag vet inte. Sen också då, jag pratade om det här förra avsnittet, jag kör inte det igen. Men det tog tid framförallt, det var kul, jag visste hur jag skulle göra så det var inte... Det är egentligen inte svårt, det svåraste var den här hållplatsgrafiken. Den lovade jag för sig att prata om i förra avsnittet. Det var jag och en kompis som tog fram den. Jag hade en idé då om att så här, det hade varit bra att se vilka hållplatser som kommer. För det går vi ganska mycket på, vi busschaufförer. När vi ska se vart ska jag köra någonstans så går man mycket på vilken hållplats som står näst. Då vet jag, ja men då ska jag svänga där va. Men då vill man göra det snyggt och fint va. Så att jag tänkte, hade det inte varit coolt att liksom simulera den liksom interna skärmen som sitter inne i bussen, ni vet. Där man ser nästa hållplats.
Och så jag hörde av mig till Östgötatrafiken och frågade, skulle man kunna få tillgång till de källfilerna? Och där fick jag jättebra kontakt med en kille som heter Niklas. Fantastisk människa. Och han hjälpte mig bra där. Och jag fick helt enkelt Photoshop-filen som de använde till de skärmarna. Och så kunde då min kompis Johannes, The Jolt Joker på Instagram, följ honom, han är bäst på alla sätt. Han kan alltså programmera i After Effects och liksom har gjort de här animationerna då. Så det enda jag behövde göra var att skriva en lista med alla hållplatser längs linjen och sen en tidskod i antal sekunder där jag ville att det skulle matas fram, om ni fattar. Och så löste han själva animationen, så han kunde mata in den det kalkylarket då i After Effects som bara renderade ut det automatiskt. Så himla ballt. Jo då. Så kan det vara. Det här är en av de stadsbusslinjer som har snabbast eller högst medelhastighet. För att här kör vi en liten bit på E4 nämligen. Här är ju en 90-sträcka en bit ut här då, innan man kommer ut på den riktiga motorvägen. Men vi ska ta andra avfarten här, så kommer vi köra förbi Flygvapenmuseet. Som Kola vet. Och det är en ganska populär turistdestination på sommaren. Inte jättemycket trafik upp där nu den här sommaren av förklarliga skäl. Annars är väldigt populärt. Jag tycker hyfsat god mat. Väldigt härligt, nu ska jag recensera Flygvapenmuseet helt plötsligt. Väldigt härligt med barn, det är jättebra barnavdelning. De får lära sig att döda ryssar, bland annat. Ja, inte helt seriöst, men de har faktiskt en station som där du får stå vid ett kulsprutegevär, så här, som tvåhandsfattning, och så är det en skärm med liksom LED-dioder, och så ska du skjuta då de här fiktiva flygplanen då. Så det är lite, när man tänker på det så är det lite okej. Okay. Ja. Hörrni, jag kommer garanterat missa massa chattmeddelanden här. Om ni vill vara säkra på att få er meddelanden upplästa, så köper ni en superchat för valfri summa, så läser jag upp det och det kommer upp här på skärmen också. Det blir supernice. Emma Henriksson, är det du som kör? Jajamän, det är jag som sitter och rattar. Så ni som missade det igår, jag fick alltså tillåtelse av Transdev som jag... Det här gjordes alltså våren förra året. Eller, det här året. Men då jobbade jag faktiskt fortfarande för Transdev, så jag blev utlånad av Nobina, för det här är ju linjen vi kör nu med Nobina när de tog över i somras. Så jag blev utlånad av Transdev till Nobina. Och jag fick göra det här liksom utöver min ordinarie körtid. Så jag fick några timmar här och där och göra det här på. Så, inte jätteeffektivt, men ja. Men som sagt, då var det väldigt skönt med de här listorna jag pratade om. För det hjälpte mig att så här snabbt och effektivt liksom. Ja, men nu bara sätter jag upp kameran och alla ljudgrejer i rätt ordning. Pang, pang, pang. Check. Jag vet att alla inställningar är rätt. Dubbelkolla allting två gånger. Och sen var ute och åka då. Så det var en grej. Robin Lindström, finns det ingen linje till Malmslätt via Skäggetorp? Jo, det gör det! 572. Det är en landsortslinje som nu har blivit en stadsbusslinje. Så vi har faktiskt den. Den går alltså Rescentrum genom Skäggetorp och sen bakvägen upp i Malmslätt kan man säga, via Värö. Faktiskt trevlig linje att köra. Ringlinje så runt. Ja. Ove Fridell, har du kört buss i Tranås? Nej, det har jag inte. I Östergötland har jag bara kört buss i Norrköping och i Linköping. Yesbox. Sen har jag kört en turistsväng också mellan Mjölby och Göteborg, men det räknas för knappt. Hur populär har denna linje blivit? Alltså Antluck Sweden, vad ska jag säga? Är det felstavet eller hur ska jag uttala det här? Jag vet inte, du är moderator också så jag måste, vet hur jag ska uttala det, användarnamn. Du frågar i alla fall, hur populär har denna linje blivit nu? Alltså inte jättepoppis. När den kom så var, det ska ni se här längre fram här, sista biten så är den omdragen i det sista, runt Tokarp, alltså runt det sista bostadsområdet. Så den svänger inte längre in i ett bostadsområde längre, utan det går en annan sväng. Så att de som bodde vid ändhållplatsen får 600 meter nu till närmaste hållplats, som är en bit. Det var inte jättepopulärt, det var lite ramaskri av det. Jag tror inte Östgötatrafiken kommer ändra det.
Anledningen var för att de ville snabba upp linjen liksom, så att från ändhållplats till ändhållplats skulle linjen gå snabbare helt enkelt. För det har man sett i undersökningar och sådär, att folk prioriterar en snabb restid. Tar det för lång tid att åka buss, ja men då väljer man hellre cykel eller bil liksom. Det är så. Så det är faktiskt en faktor som spelar in. Förlåt, det är ett väldigt gammalt namn som jag inte ändrat på många år. Du kan ju bara säga Antluckel. Vi säger det. Antluckel, det ligger bra i munnen. Här är en lustig sväng. Jag vet inte om ni ser det, men det här är väldigt tajt. Särskilt när man möter andra bussar och lastbilar. Just den där svängen jag körde precis. Och sen upp för den här järnvägsviadukten är också himla knepigt. Alltså den här känns väldigt smal, den här bron. Här får man se till att ta ner hastigheten. Det är ju 30 här. Och det är bra. För här kan man inte gasa på. Eller, alltså när man kört här i 6 år, då vet man vart man har bussen man kan gå på sen. Men man ska ta det lugnt. Det ska man göra, absolut. Men det är faktiskt fascinerande. Alltså, jag vet inte om ni tänkt på det. Alltså ni som kör bil eller... Framförallt när man kör bil så... Alltså, i början när man kör upp och sådär, man är supernöjd, vart har jag bilen, jag vill inte gå emot någon trottoarkant eller backa in i någon bil eller sådär. Men till slut, när man kört ett par år, liksom, det räcker med några månader, så vänjer man sig jättesnabbt. Man får en intuitiv känsla för vart man har fordonet. Likadant är det med bussar. Du vet, man kan åka liksom, jag har varit med om flera gånger, du vet, man åker på en smal landsväg och så kommer en bred fucking traktor med världens felaste däck. Och det är tajt. Men du kan ändå se att det här går. Så du kan ändå ligga i liksom 40-50 knyck bekvämt. Och veta att det här kommer gå liksom. Så sen är det givetvis att man ska ta ner hastighet. Man ska ta det lugnt, ta det säkert för det osäkert. Och det gör jag. Men liksom ändå fascinerande att man kan liksom. Man får en sån intuitiv känsla. Jag kommer ihåg. Framförallt jag tänkte mycket på var. Alltså en knepig grej i början. Var att placera sig rätt i hållplatsen, alltså hållplatsläget. Att docka eller angöra hållplatsen. Ofta är ju de lite knepigt utformade, va? Jag hade papper här. Så att hållplatsen ser ju ofta ut så här. Så här va. Och det knepiga då med att köra dragspelsbuss eller ledbuss framförallt är att liksom du har en 18 meter lång buss, ett släp liksom efter dig, och du vill ju komma in så tätt som möjligt in i den här hållplatsen, alltså att du bara smeker den här kanten, va? För barnvagnar och folk med rullator så här, man vill inte ha världens gap liksom mellan ut på trottoaren liksom. Det blir väldigt tokigt. Men då är grejen så här, hur långt ut här är bussen. Hur långt för gilla tummen upp här för mina fantastiska charader här. Hur långt ut på vi får rita till linje. Hur långt ut i vägbanan ska jag placera bussen för att sen kunna svänga in? Och sen, när jag väl placerat mig rätt från början, när ska jag börja svänga in? Ska jag börja svänga in här eller här? Hur snävt ska jag ta svängen? Ska jag liksom gå in aggressivt? Det man förstår är att man måste gå in med överhänget, va? För att liksom, om ni tänker fram... Vi har ju en buss här. Det här är så bra tv. Framkanten på bussen och framhjulet, här är gap. Det är det här som kallas för överhäng. Det här avståndet. Det kan vara liksom 1,5-2 meter. Och där kan man liksom... Du går in med däcken och så sveper du över liksom trottoarkanten med överhänget. Så att trottoarkanten går under här liksom. Och det tar ett tag att lära sig. Liksom att bli bekväm med att liksom svepa över så då. För att just komma in tätt med bussen. Jag kommer ihåg då att i början så liksom använde jag
liksom, jag hade liksom vissa punkter som jag tittade på vindrutetorkarna när jag skulle då kolla hur liksom, nu ska jag börja svänga åt andra hållet, om ni fattar. Det tog ett tag att lära sig liksom att så här, att nu så behöver jag inte ens titta. Jag kan titta rakt fram och veta precis när jag ska svänga och sluta vrida. Och så smeker man precis in så man kommer in tätt med hela bussen. Det är en väldigt skön känsla när man gör såna täta angörningar. Men det tar ett tag att liksom, ja, finlira det, liksom få till det utan att behöva tänka och anstränga sig. Busstopp science, precis Lasse. Okej, nu närmar vi oss ändhållplatsen. Jag babblar bort linjen här. Det här är Tokarps skola, trevlig skola. Ingen aning om vad det här är för skola. Säkert bra. Har vi några Tokarps skolelever? Kan ni skriva i chatten? Se om ni finns här. Och så slutar vi här strax då i Manslet. Och det var här den ni som faktiskt tittade på skärmen. Ni såg den korsningen här med trafikljusen. Där, alltså så här. Gamla linjen 13 kom åt andra hållet den riktningen vi kör nu. Kommer här och sen så åker den igenom på andra sidan då liksom. Där vi svängde höger fortsätter den bussen vänster, alltså rakt fram i den riktningen. Och slutar i Lötgatan. Det är den sträckan där, från den korsningen bort till den gamla ändhållplatsen som är borttagen nu. Så, till mångas förfäran. Jag har ingen åsikt om det. Det här snabbar säkert upp saker och ting, jag vet inte. Det är det att man slipper varvet runt Tokarp. Det här är ändhållplatsen nu, Fårhusvägen. Och det här är en av ett par, en handfull linjer som har en ändhållplats. Och sen kör man bort till en vänslinga. Det tycker jag är ganska skönt att man kan stå och vänta då i vänslingan utan att ha något folk i närheten. För att vi kör liksom 4,5 upp till 5 timmar ibland i sträck innan rast. Och då är det skönt. De här minuterna man får vid ändhållplatsen är så värdefulla. Tyvärr så är sommarens tidtabell på linje 6 just ganska snålt tilltagen. Det är ganska ofta man bara har 1, 2, 3 minuter här vid ändhållplatsen. Tråkigt. Då är de minuterna värdefulla. Särskilt om man lyckas komma upp någon minut tidig. Som ni märker så kommer jag klippa snart. För ni ser den grushögen här framme. Den kommer jag inte runt. När jag filmade det här så hade Thomas så här som ett grustag. Så jag fick liksom köra in, backa ut på gatan, köra fram och så backa in då för att det skulle se ut som att jag kört runt liksom. Jag ville att det skulle se hyfsat ut. När jag höll på att backa in bussen då så kom den gamla linje 13 här i kurvan som jag körde nu och körde upp höger där, rakt fram där. Och han slängde långa blickar på mig alltså. Vad tusan håller han på med? Ja, det var roligt. Ja, nej, så att det var lite fix och trix. Det tog de bort givetvis i trafikstarten 15 juni. Så det var inga problem. Heikki, vad det är för bussmodell? Menar du den som jag backar med? Ja, det här är en kort buss då. MAN A21 har jag lärt mig från igår. MAN A21 är en 11,5 metare. Tror jag ungefär tvåaxlad, så kortis. Väldigt skön och liksom smidig och backa runt gathörn med. Isak Hälsson, ändra stadslinjen 16 någonting? Nej, 16 och 17 är oförändrade förutom att 16 slutar nu alltid Berga centrum. Välkommen ombord Ida Eriksson. Very nice att du är med. Ny prenumerant. Såg den där lilla animationen? Den gjorde jag. Visst var den gullig? En liten gubbe där. Ja. Det ska du ha Ida. Ska vi se. Vad har vi mer? Jo, Viktor Wahlberg. Jättebra fråga. Vad betyder den lilla röda pricken som finns till vänster vid vissa hållplatser på den animerade skärmen? Ja, det är inte helt uppenbart för er som inte är busschaufförer. Den är... Nu måste jag bara göra en grej. Ja, just det. Den betyder att den hållplatsen är en reglerhållplats eller en hålltid. Så det betyder att... Åh, välkommen Kurt Söderström. Så himla nice att du är med. Det är väldigt bra. Jo, men det betyder kort och gott att... flytta ut den här lite grann. Så, där passar den bra va?
Så, gud vad fint det blev. Skit, nu börjar jag pilla med den här. Jag måste bara ändra höjden på det här. Förlåt. Den tog för mycket plats. Där satt den. Åh, vad fint. Åh, ja. Shit, vad bra. Okej, jo. Tillbaka till historien. Jo, regler hållplats eller hålltid. Finns olika begrepp. Den innebär att du får inte gå för tidigt därifrån helt enkelt. Välkommen ombord. Nu missar jag. Jo, fun time gamer. Så nice att du är med. Så här va. Nu ska jag sluta titta på chatten. Det betyder att man får inte gå där för tidigt. Ni som, det här kanske kommer som en chock. Men vi får alltså avgå för tidigt från de flesta hållplatserna. Det är helt okej. Vi får gå upp till 5 minuter för tidigt. Så enligt reglerna. För att vi ska kunna ha, men hålla som så här. Man behöver lite flex liksom. Man kan inte, det är liksom orimligt att försöka planera en tidtabell där vi hela tiden ska avgå i tid liksom, från varenda hållplats. Det blir ohållbara tidtabeller. Men däremot så behöver vi se till att när det inte är så många som åker, så är ju risken att vi kommer alldeles, vi vill inte gå 10-15 minuter för tidigt. Det är ju inte rimligt heller. Så då finns det vissa hållplatser längs alla linjer där vi inte får avgå för tidigt, som kallas för reglerhållplatser. Där vi alltså, om vi kommer dit 1 eller 2 minuter för tidigt, så måste vi vänta in de minuterna innan vi får rulla vidare. Det är inte alla som säger det eller vet om det. Jag brukar informera om det i mikrofonen, om mikrofonen fungerar och om det är en lång tid liksom. Välkommen Johanna Olsson, välkommen ombord på min blåa buss. Va? Vilken bra uppfinning. Ni kanske har märkt det liksom, att har ni gjort det så här, man åker buss och sen så stannar bussen, ingen går på, ingen går av, och så bara står busschauffören där och kör inte, man fattar inte varför. Det kommer jag ihåg att jag undrade över vad tusan händer när jag åkte buss som ung. Och då är det just det där att man behöver reglera in tiden så att man inte går för tidigt. Jodå. Jo just det, och då markerar vi det med en röd prick i animationen så att våra förare kan se det. Ja men just det, för det är vi vana vid, alltså, som sagt, sexan går ju längs gamla sträckor, gamla linjen 13 mycket. Så vi är vana vid att tjäna kors, som ni ser, det är en röd prick där. Det vet vi att där ska vi reglera in tiden. Men längs andra linjer så har en del sådana reglertider, eller reglerar hållplats försvunnit eller flyttats och blivit andra. Så det behöver man lite koll på, uppdatera sig där. Jodå, Ida Eriksson undrar vilken stad dessa bussar går. Det här är Linköping. Linköping är represent. Linkan, for the win. Det måste jag säga. Sjukt roligt. Alltså, när vi hade sms-biljetter. Kommer ni ihåg det? Skicka en liten kod och så fick man ett sms. Så hade jag en kund som klev på i Mjärvid, det är liksom ett så här business center typ. Och det var en kille liksom i medelåldern, yngre medelåldern, och visade upp, han skulle välja hem, visade upp en sms-biljett. Så tittade jag, det såg lite märkligt ut, jag kände inte riktigt igen, så jag bad att få titta på den lite extra noga. Så står det Västtrafik, och då står det Lidköping. Och breaka det för honom. Ja, du, förlåt. Den här är tyvärr inte giltig. Det här är giltig i Lidköping. Det här är Linköping. Alltså vad jag minns så tror jag att han tog det bra. Men det är ju lite pinsamt. Alltså, vad har jag hoppas? Jag vet att många tar fel på den. Och tror att ja, men det här är väl, inte vet jag. Lid Linköping, det är väl svårt att hålla reda på det. Ja, lite tokigt. Men ja, det var kul. Vi skrattade åt det bara så. Yes, över den här järnvägsviadukten då möter vi en buss där som vi pratade om innan. Det funkar bra, man lär sig det med tiden. Här är lite kul. Jag brukar alltid kika efter Östgötapendeln går under där. Det är lite kul när jag korsar bron och pendeln kommer precis över. Jag tänker mig hela tiden liksom så här. Tänk vilken bra reklambild liksom. Någon står i buskage, någon drönare foto. Hörru,
Kevpa, som är en av moderatorerna här. Är du med i chatten då? Kanske du inte är. Han har en drönare. Du får lösa en sån bild någon gång. Här kör vi ut då mot förbi flygvapenmuseet. Här till höger har vi Malmen då. Militärflygplats. Tjena. Ja, han åkte fort. Ja. Skulle ha bråttom. Ja. 30 lilla vän, får han bromsa in. Ja, jo då. Vad har vi mer? Ja just det, ni som missade, den bussen jag kör nu, det är inte de bussar vi kör i Linköping idag, utan de här gick i Linköping. Det här är MAN, ett tyskt märke, ni som inte har koll på det. Maschinenwerk Augsburg Nürnberg tror jag det står för. Gammalt liksom, vad ska jag säga, anrikt företag från Tyskland. Men deras bussar, framförallt stadsbussarna, håller inte riktigt bra kvalitet. De är mycket bättre i turistsegmentet. Men i alla fall, de här är avställda i samband med att den 15 juni så tog en ny bussoperatör över trafiken. Det är också en grej som man kanske inte tänker på, att många tror att jag är anställd av Östgötatrafiken, att det är min arbetsgivare. Det stämmer inte, fast det står, jag kör ju liksom Östgötatrafikens färger är ju på våra bussar. Och det står Östgötatrafiken på dem. Och man köper ju biljett i Östgötatrafikens app och allt sånt där. Så det är naturligt att tänka att jag är anställd av dem. Men det stämmer inte, utan de har liksom så här, de har lagt ut det på entreprenad. Det här är liksom över hela landet är det så. I princip. Att du har ett separat länstrafikbolag och separata operatörer som kör deras trafik. Så Östgötatrafiken säger, vi vill ha den här trafiken med de här linjerna på den här sträckorna. Och då säger Nobina, folk får ge bud då liksom vid upphandlingar då, var tionde år i vårt fall. Alltså, ja, vi kan göra det för si och så många miljoner. Vi kan göra det för si och så många miljoner. Ja, men vi då, vi är mycket billigare. Och så får, de ger offerter helt enkelt. Och så får Östgötatrafiken välja, jag vill ha er. För att ni var billigast oftast. Men också att de ska kunna utföra trafiken på ett vettigt sätt, såklart. Det måste ju vara kvalitativt. Så även om den parametern inte riktigt hänger med i alla upphandlingar tyvärr, men så var det i alla fall. Så det gör då att jag är anställd av Nobina, som i sin tur arbetar på uppdrag av Östgötatrafiken. Så det jag skulle säga med det var helt enkelt att det var min arbetsgivare och i samband med den upphandlingen då, när Nobina tog över efter Transdev förlorade den här upphandlingen då, så passar man på att köpa nya bussar, för efter 10 år är de här bussarna gamla, så då behöver det nya bussar. Så vi har fått nya Scania, svenskt märke, byggs i Polen, och BYD, kinesiskt märke, byggs i Europa och i Kina. Våra elbussar är BYD. Vi ska även få Volvo. De kommer ner från Örebro, har gått som reservbussar där och håller på att renoveras just nu och gör sig i ordning. Ska gå som reserv här, eller inte. De ska gå som ordinarie bussar helt enkelt här. Som jag fattade Volvo led. Är det någon som vet mer om detta så är jag all ears. Jag har inte hört så mycket om dem. Techno Dogolito, välkommen ombord. Så gott att du är med. Välkommen ombord på min blåa buss. Vad har vi mer? Vad har vi mer? Jag experimenterar med chatten i videon, Antluckel, så testar och ser hur det blir. Ni som ser live har live chatten på YouTube, så det är där det händer. Får man lite smak av det bara i efterhand, för att jag, den här live chatten gick inte att spela upp i efterhand sen, för långt efter liksom. Vilme 09, älskar min röst, tack så mycket, det var trevligt att höra. Ska vi se, Ekerö buss, bodde i Linköping innan jag flyttade till Stockholm. Hur är det att bo i Stockholm nu då, om du jämför Stockholm och Linköping? Vad är din erfarenhet tycker du? Jag älskar Stockholm, jag är född på Karolinska, men jag bodde där bara 9 månader och sen flyttade vi till Borås, så jag kan inte kalla mig för stockholmare tyvärr. Jag vet inte om jag skulle vilja det förresten. Men inte born, men raised i Borås.
Funtime Gamer, nej det var ingen lång linje, nej. Nej det var det inte. Det här är gamla, liksom, det här är andra, ena hälften av linje 13, gamla 13. Och gamla 13 var ju lång. Det var en lång linje. Går från ena änden av Linköping till den andra änden. Så det var skönt faktiskt att få den uppdelad. Två X61, då säger jag att det kommer Volvo 7900 gasbuss från Örebro, antar jag. Men Ant Lucke skriver att han tror att det är en hybridbuss. Det här har varit intressant. Vi har inga andra laddstationer än de vi har för BYD-erna, alltså de som är helt batteridrivna. Har vi egna laddstationer. Vi har liksom inte några andra laddstationer installerade för fler bussar, så jag tror inte att det kommer hybrider. Mackan DJ 211. Tjena, kul att du är med. Yes, här kör vi längs Mansfjällsvägen. Här är så skönt. Vi har bussgata längs hela den här vägen. Det är underbart. Det är något av det bästa med att köra buss i Linköping. Just att vi har så många egna bussfiler. Så man kan bara ligga och glida. Det är bussar och det är som enstaka taxibilar. Det är det. Det kan vara liksom lite köer, ganska mycket trafik längs den här sträckan. Så det är så nice att vi får en egen fil här. För då kommer man fram mycket lättare och snabbare. Det är jättestor skillnad. Jag vet, min egen hemstad Borås har inte så många bussfiler. Stockholm vet att det är katastrof rent framkomlighetsmässigt med bussarna. Väldigt få egna bussfiler och så. Och de bussfiler som finns är väldigt märkligt planerade. Barkarbystaden ska bli intressant att följa. Det är ett nytt bostadsområde som håller på att växa upp i Stockholm. Där håller de på att göra riktigt fräscha grejer infrastrukturmässigt. Kan vi prata mer om i någon annan video någon gång kanske. Men det är verkligen underbart med de här bussfilerna. Det är guld och gröna skogar. Jag får påminna mig själv när jag kör privatbil att inte ligga i de här filerna. Så van vid att ligga i högerfilerna. Men det är aja baja. Arreboy frågan när det kommer till ett poddavsnitt. Superbra fråga, vet jag. Vi har som tagit lite inofficiellt sommaruppehåll. Jag fick semester och liksom andra grejer hände så att vi får se. HZ Studio superchattade för 50 spänn. Alltså du är underbar, du ska få en längre trudelutt. Du ska få den här. Yeah! Alltså så bra. Du donerade igår också. Du är kingen! Väldigt bra. Supergött. Det börjar bli bussfiler i Borås i Kola. Ja, jag har sett det. De håller på att planera eventuellt en BRT-linje. Vet du mer om det? Hade varit bra. Genom knallan va? Yes, kommer dubbeldäckare boilas. Jag snackade med Niklas Leander idag. Leandertalaren på Instagram. Han är en legend, världens skönaste busschaufför. Jag stötte på honom bara på väg till cykeln efter passet. Stod han och rastade vid fjärrbuss. Så himla kul, det var länge sedan vi snackade. Han sa att så här, de håller också på med en ny upphandling för regionbusstrafiken. Det är överklagat i högsta förvaltningsdomstolen, det är värsta grejen. Men i alla fall, det gör att de kommer behöva köra med deras stångobuss som kör regiontrafiken nu, expressbussarna också. Kommer få förlängt kontrakt. Det skulle inte sluta nästa sommar. Det kommer bli förlängt till minst december nästa år. Vilket innebär att deras knackiga 11 år gamla bussar kommer behöva fortsätta rulla. Synd. För han sa att de mår inte bra. Så det ska bli intressant att se hur länge de går. Boilersen tycker jag ser ganska fin ut. Men de går som kratte. Killen jag skriver, om ni är ute och kör och batteriet tar slut, vad gör ni då? Det här är våra batteribussar och vi har 17 stycken elbussar av märket BYD. Då får vi bärgas. Helt enkelt, då får man ringa bärgare. Men det är ganska lätt att planera trafiken så att batteriet tar slut. Det går att göra enkla beräkningar på det. De bussarna planeras så att de inte ska gå längre än de behöver. Liksom man ser till att planera god marginal så att de kanske kommer in med 30, 40, 50% laddning. Och så åker man in till depån, laddar dem, så kör de ut på eftermiddagen sen. Så det funkar bra.
Jura. Ska vi se. Vad har vi mer? Ludde spelar, sitter på bussen och glor på mig. Perfekt kombo. Vilken metagrej. Kul, Lukas. Hör du. Alright. Yes, det här var ju... Oh! Lava Gamer, superchattade för 25 spänn. Mwah! Henrik här. Välkommen, Henrik. Eller välkommen, du är redan här. Så gött. Kan inte göra för varje gång. Men det får du. Varsågod. Yes, nu börjar närma sig slutet på linje 6. Det är en väldigt behaglig linje. Alltså en grej som är med att köra med Nobina nu jämfört med Transdev, det är ju att förr i tiden så hade vi väldigt stor omväxling. Många linjer börjar och slutar på rescentrum. Så då kommer ni till rescentrum med linje 2 till exempel. Och så börjar man där sen ifrån med trean. Välkommen Leo, du är bäst. Och så växlar man så man kunde köra så här 8-9 linjer på en dag. Så två fysiska bussar, en förrast och en efterrast. Och med de bussarna kör man flera linjer om ni fattar. Men Nobina, de gillar att planera lite mer så här, ja, vi kör en linje i taget i alla fall på en del linjer. Så vi får lite mer av den varan. Det är inte jättepopulärt, i alla fall inte för mig. Jag gillar den här omväxlingen. Jag är all over omväxling. Jag ser aldrig på en film två gånger. Jag vill hela tiden se på en ny film eller så här. Likadant med så här, jag har inga favoritgodisar, utan jag köper liksom alltså alla möjliga konstiga godisar varje gång. Jag köper inte vissa, så här, jag köper bara lakritskritor till exempel. Good for you, men jag liksom behöver få leva. Jag behöver få omväxling, va. Jag behöver det i mitt liv. Jag vet inte hur ni är. Väldigt fin stationsbyggnad, har ni tänkt på det? Centralstationen i Linköping. Jag gillar den, den är fin. Fin. La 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 la. Hipp hipp. Tjena Bussborg, har åkt med dig några gånger. Alltid lika trevligt. Vet du varför man tog bort Majorsgatan, hållplatsen mellan Berga och Majelden? Det vet jag. Återigen, för att snabba upp resandet. Det var en grej som Östgötatrafiken fick dille på. Att vi måste snabba upp restiden. De tog bort en himla massa hållplatser, lade till i och för sig några stycken och bytt namn på en del. Men jag tror att det försvann totalt, var det 25 eller 50 hållplatser totalt i stan. Just framförallt för att snabba upp restiden. För återigen, det är någonting som folk eftersträvar. När man frågar så här, vad vill ni ha i nästa, eller vad är viktigt för er i för att åka kollektivt, då är det ju snabb restid. Då var det slut, den lilla grejen. Hoppas ni tyckte den var intressant. Linje 6 var det. I alla fall lite fin bakgrund till mitt pladder. Jag tycker framförallt behållningen med det här är att få snacka med er, för det gör jag för lite. Jag tycker vi kör några frågor till. Och sen så rundar vi av. Vi har sänt i snart en 3/4. Igår kom vi upp i 1 timme 25 minuter. Det kändes som ingenting. Men det är för att tiden bara går alltså. Leo Renström skriver: skulle vara kul att se en uppdaterad version av morgonrutin på ett par arbetspass. Absolut, det är en jättebra idé. Särskilt nu när allt är förändrat liksom, i och med våra nya bussar och nya rutiner med Nobina. Ja, så är det. Vi får se när det blir. Ida Eriksson, kör du live varje dag? I wish. Anledningen till att jag kör två gånger i rad nu är för att jag är en gräsänkling. Det betyder att min fru är borta och min son. Jag älskar dem. Men när de inte är här så kan jag passa på att göra saker som är svårt att göra när de är här. I alla fall min son, du vet så här, han lägger sig kanske vid 7-8 tiden liksom. Då kan jag inte göra saker förrän efter det liksom, för annars är det himla spring här hemma. Och när jag jobbar så börjar jag liksom, idag börjar jag 4:30, 04:42. Yay! Då ska jag upp liksom 3:30. Och behöver lägga mig runt 8 liksom. Då hinner man inte mycket mer.
Så jag passar bara på liksom nu när det fanns tid över. De här linjefilmerna kommer komma ut sporadiskt, det kan jag säga. Det, liksom, förvänta er inget typ av schema. Det har aldrig funnits på den här kanalen. Ni som följt mig länge vet det. Ibland långa uppehåll på ett år eller två. Det kommer videon när det kommer. Men min förhoppning är att, alltså jag har märkt att det är ganska chill att göra de här livestreamarna. Liksom när jag får lite mer erfarenhet och liksom får lite flyt på att och liksom alla inställningar och sådär. Nu är det mycket bara hit and miss och ni får bara ta det. Men det gör ju liksom att det är väldigt lätt att producera helt enkelt. Annars ska man göra en vanlig film. Ska man planera lite, vad ska jag säga, vad behöver jag filma för bilder? Och sen liksom, alltså ibland skriver jag lite manus, lite stolpar vad jag vill prata om. Och så utifrån det planerar jag vad jag ska filma. Och få tid att filma det, klippa ihop det. Sen liksom lägga in allt material, liksom hur ska jag klippa det så det blir bra flow. Det tar en himla tid alltså. Alltså att streama så här är ju underbart. Det är bara att köra, blåsa lite i den här. Och sen så ligger videon där för allmän beskådning. Supergött. Så jag hoppas kunna göra det här oftare. Det är liksom lite lägre tröskel att bara dra igång en stream liksom. Min dröm är också att köra bussimulator. Det ser jag verkligen fram emot. Jag vill köra Bus Simulator 18. Jag vet att många av er nördar spelar. Jag är superintresserad. Jag har bara liksom kikat jättesnabbt på det. Jag får ingen känsla alls med att bara köra ett tangentbord. Jag vill köpa en ratt. Men jag är inte gjord av pengar. Och jag vill ha den bästa ratten. Och de ligger väl på liksom runt en 2-2-5 eller någonting. Den här Logitech. Heter den G29? Jag måste kolla det. Jag tror det är den jag tittat på. Logitech. För jag måste, om jag ska, alltså min grej liksom är ju att just G920. Ja, G29. Ja, det är nästan samma sak. Kör man med PC. Ratt och pedaler. Det måste jag ha för att få en känsla för den liksom. För att jag vill liksom känna, jag vill jämföra, hur är det att köra bussimulator jämfört med att köra buss på riktigt? Det tänker jag, det är väl det som är intressant för er, liksom min take på det. Ni kan ju köra bara om det här, är säkert realistiskt. Men jag märkte också, kolla runt lite inställningen, man kan liksom finställa fysiken av bussarna, så här, hur hårt den ska bromsa, hur tung den ska kännas, liksom hur fjädringen ska vara. Så det ser jag fram emot att leka med liksom, och få en så genuin busskänsla som möjligt. Liksom. Också roligt för att där finns det ju MAN-bussar. Så att om ni är intresserade av att se det, superchatta som HZ Studio. Du är min kung och drottning på samma gång. Och liksom, donera, liksom, gör vad som helst bara för att liksom, ge mig lite cash för att det behövs liksom. Så jag jobbar 75% ledig, 25% föräldraledig nu när grabben är liten liksom. Det är supergött, men det är lite mindre i kassan, då har man inte råd med hur stora utgifter som helst. Liksom, vi lägger nästan 2000 spänn på hushållsavgifter liksom, varje månad liksom. Det är på den nivån liksom. Så jag behöver alla bidrag jag kan få. Och det är så tacksamt. För det enda jag vill är att kunna göra det här mer. Alltså min dröm är att kunna gå ner kanske på 50%. Köra buss 50%. Göra det här 25% liksom. Eller sådär. Kunna jobba mer aktivt med YouTube-kanalen. Men då behöver jag se att det finns en, liksom, ett intresse. Det finns en hyfsat stadig inkomstström. Det hade varit kul att liksom aktivera medlemskapsfunktionen här på YouTube till exempel. Ha olika nivåer, man kan nå upp till liksom olika tiers, liksom olika belöningar och sådär, om man ger en månadsgåva, va? Det hade varit underbart, men då behöver jag liksom se att det finns intresse, det finns folk som faktiskt vill se det här. Och för att göra det bra så behöver jag liksom... så det kostar pengar, den här kameran kostar pengar, den här datorn kostar liksom 13 000, ni vet liksom. Så det är ja, bara lite så här. Och liksom, har ni inte råd att liksom skänka pengar så hjälper det jättemycket att prenumerera på kanalen, gilla och kommentera. Alla YouTubers tjatar om det här, men det handlar om att helt enkelt att berätta för YouTube att det här är intressanta videor, det här är intressant content som de skickar ut då i rekommenderat flödet. För 70-80% av alla visningar är folk som inte prenumererar redan liksom. Det är så över hela plattformen.
Det är väldigt få som bara tittar på sina prenumerationer liksom. Så då är det viktigt att folk strömmar in till kanalen helt så att det kan växa och inkomsterna kan öka. Det är den ekvationen, va. Så det hjälper jättemycket allt ni gör för att prenumerera, dela och gilla, va. Det är liksom inte bara något man säger liksom, för att det är kul att ha prenumeranter liksom. Det skiter jag i liksom. Men det är bara helt enkelt så det funkar. Vi kör några sista frågor, sen så rundar vi av. Kurt Söderström skriver att G27 är bättre. Du får gärna förklara varför. Flera som skriver om OMSI 2 som den bästa bussimulatorn. Det är jag helt medveten om. Och det är också ett mål att testa den. Det enda jag tänker att jag vill börja med BS18 för att den känns lättast att komma igång med. Det är inte lika hög tröskel. Med OMSI 2 behöver du behöver lära dig fler kortkommandon. Liksom du kan göra mycket, mycket mer. Och det finns massvis med moddar och grejer man kan installera. Så det vill jag djupdyka i, absolut. Det verkar helt underbart. Men det är liksom längre fram efter BS18. Jajamän, så kan det vara. Vad har vi mer då? Ja, Antlucker tipsar om att försöka få med Busovic. Skulle vara kul att se er spela tillsammans. Finns ju multiplayer i BS18. Det stämmer. Det här har varit asroligt ju. Verkligen kul. Han är ju lite gamer, va? Och kör BS18. Så det får vi säkert lösa. Jajamän. Miserbat skriver, kan du visa någon av dessa linjer någon gång? 12, 13 eller 20? Alltså 13 kommer jag garanterat köra någon gång. För den är liksom, det är nya linje 13 som förändrades när linje 6 tillkom. Den går en liten annan sträcka nu, andra hälften av den linjen. Så den ska jag absolut visa någon gång, absolut. 12-20 får vi se. 20 är väldigt kort och tråkig. 12 är också ganska trist. Men absolut, om det här flyttar på, det finns intresse och det finns tid, absolut, så vill jag vill visa så många som möjligt liksom. Heike skriver, vad tycker du om den nya gröna Nobina-slipsen? Eller var Transdevs snyggare? Alltså jag gillar faktiskt Nobinas gröna. Jag tyckte i början sådär när jag jobbade för Veolia och Transdev, tyckte jag sneglade lite på Nobina, bara grönt, det är inte skönt, det är fult. Men nu så tycker jag faktiskt tvärtom. Alltså jag tycker faktiskt kostym, jag har ju kostym, den tycker jag är fin. Och det här materialet kombinerat med byxorna och de gröna liksom accentfärgerna, det är riktigt, riktigt tjusigt. Transdevs uniform är liksom alltså blank marinblå. Och det är också tjusigt, det är också fint. Det är liksom så här, inger förtroende liksom. Men det här är ändå, det är snäppet vassare skulle jag säga. Amen. Ja, så gött att så många av er är med. Det är så kul att ni gillar det här. Det här är verkligen ett vinnande koncept. Jag visste inte, när jag gjorde det här igår liksom, jag tänkte så här, ja, det är väl kul om jag får liksom 20-30 tittare liksom samtidigt. Nu har vi varit uppe i liksom 150 totalt idag. Så himla gött. Ni är underbara. Det är det här som är guld. Det är därför jag vill göra det här. Det är därför jag vill liksom syssla med YouTube och Instagram. Det är liksom interaktioner med er. Så jag är dålig på att svara på DMs på Instagram, jag kan inte svara på alla tyvärr, men jag försöker liksom läsa alla kommentarer på YouTube och liksom läsa alla DMs åtminstone, så ni vet, ni är sedda och ni liksom, ni gör verkligen skillnad för mitt driv att fortsätta med det. Så tummen upp till er alltså. Kunde jag skänka pengar till er så hade jag gjort det. Jag vet inte hur. Kan ju köra lite giveaways och sådär när det finns ekonomi till det här varit askul. Jag har lite sådär idéer till tävlingar och så som vi kan köra. Vi scrollar upp lite och se om vi ser något, hörni. Simon är ju som frågade om bussen jag körde hade Voigt ZF-låda. iShift, heter det iShift med ZF? Är inte det Volvos egna? Ja, jag vet inte. Men det är ZF i alla fall. Ja, just, aha, det är olika. Det är olika, är det Voigt, ZF eller iShift? Det är ZF. Ida Arvidal, Ida A. Arv på Instagram. Hon har jobbat på ZF, hon kan allt om växellådor. Vi poddar med henne, jag och Marco. Jag och Busovic.
Bussfolk heter podden. Ni behöver kolla in det. Bussfolk.se. Underbar podd. Nästa avsnitt kommer snarare än ni tror. Men det finns en hel del att lyssna på det där. Yeah man. Tre kronor. Kul. Nu får man se lite av staden. Har aldrig varit där. Kul att liksom så här, sightsea i Linköping via mina videor då. Får man se ganska mycket faktiskt. Okej, vi tar någon mer. Ska se här, hörni. Hur många linjer finns det i Linköping? Frågar Leo Renström. Vi har ungefär med alltså alla så här små skolbussturer som går morgon och eftermiddag, så har vi närmare 25 linjer va. Jag har filmat 21 linjer. Jag tog inte med alla de små kortgrejerna. Det fanns inte tid till det helt enkelt. Men så jag har filmat 21 linjer. Totalt har vi runt 25. Och det är bara stadsbusslinjer då. Tidigare så hade vi runt 50 när vi körde även landsorten. Ja, gött hörni. Det var allt för mig. Här kan vi sätta och snacka hur länge som helst. Men det får vi ta någon annan dag. Vi säger så här. Att ni fortsätter äga fett och andra komponenter. Underbart, ni moderatorer, Robin, Ant Luckel, Elias och även ni andra som har signat upp, som inte kunde vara med idag. Ni är fantastiska, ni är grymma på detta, märker jag. Känns jättetryggt att ha med er alltså. Och hoppas ni gillar min lilla trödelöt som jag har övat in för er. Det var ju verkligen dåligt. Men fint, i tanken som räknas har jag hört. Nu ska jag stänga ner det här. Jag ska spela färdigt Titanfall 2. Underbart spel som jag hela tiden kommer tillbaka till. Kör färdigt kampanjen på Battlefieldet. Det här kan jag också prata med i en annan video. Jag köpte ju en gaming-PC bara för att kunna streama det här. Men då finns det en massa roliga spel att köra va? Jag har varit en gamer länge när jag var ung. Och nu börjar jag babbla om det här istället för att stänga ner. Men det är så roligt. Alltså så grymt är det. Battlefield-franchisen är en av mina favoriter. Testat Warzone lite grann, inte fastnat, men kul. Hörrni, nu spårar vi ur totalt. Tack alla ni som har donerat på olika sätt. Ni är fantastiska, fortsätt med det. Så hoppas vi att saker och ting händer framöver som är kul och gynnar oss båda. Vi kör lite snart.